Mitt in i storstan bor Anders morfar. Morfar Ruben. På tredje våningen i ett gammalt hyreshus. Och där finns en gammal hiss. En sån där med järnsmidda skjutdörrar. Hissen är så gammal att golvet inne i den sviktar otäckt när man går eller står på det. Det finns naturligtvis trappor att gå i om man inte vill åka hiss. Morfar Rubens lägenhet har väldigt många rum och det är högt till tak i allihop. Alla rummen är fyllda med gamla möbler och grejer som morfar har samlat på sig under alla sina resor till sjöss. Resor som han gjorde som ung sjöman runt omkring i världen. Anders brukar alltid hitta något nytt, något spännande att titta på varje gång han är hos morfar. När skolan är slut för dagen går Anders till morfar och stannar där tills mamma kommer och hämtar honom. Morfar har alltid saft och smörgåsar klara tills Anders kommer. En eftermiddag, när Anders kom hem till morfar och låste upp dörren till lägenheten, så var morfar inte där. Anders rusade genom alla rummen och ropade, tjoade, ho ho, ha, morfar! Nej, ingen morfar. Men på köksbordet hittade han en lapp. Ta hissen till vinden. Jag har något spännande att visa dig, morfar. Anders gillade egentligen inte att åka den där gamla hissen. Och ännu mindre gillade han att komma upp till vinden. Anders brukade alltid använda trapporna när han skulle upp till morfars lägenhet. Nu var det så att trapporna slutade på tredje våningen där morfar Ruben bor. Så att man måste ta hissen för att kunna komma upp till vinden. Anders satte på sig sin jacka igen och gick ut i trapphuset. Han tryckte på hissknappen och väntade på hissen. Hissen kom snart knakande och knirkande. Och när Anders klivit in i hissen tryckte han på knappen som det stod V på. V som i vind. Hissen knakade och knirkade igen och började sakta åka uppåt. Anders höll ett stadigt grepp om skjutdörrarna för han tyckte att det var otäckt att stå på det där sviktande golvet. Han undrade för sig själv hur länge det här golvet skulle hålla.